Yo, what's up and welcome back to another video. Och idag så ska jag visa er en sminkning med bara Kat Von D produkter, för jag vet att det är jättemånga som har velat se mig använda Kat Von D's produkter och också göra en makeup video eller en sminkvideo med bara ett märke. Ögonfransarna är inte från Kat Von D, de är från House of Lashes. Jag måste bara säga det för att det är många som undrat över de här fransarna. De är från House of Lashes. Men allt annat som jag har använt i den här videon, eller allt jag har använt i den här videon, är från Kat Von D. I love her brand, I love her. Hon är en queen och några produkter är första gången jag använder också, så det är jätteroligt. Och ni kommer också få se min intervju som jag gjorde med Kat Von D för en månad sedan, tror jag det är. Och jag har träffat Kat Von D. Alltså jag tror inte ni förstår hur stort det är. För mig så är den här intervjun så sjukt mycket. Det är så sjukt, det är så mycket glädje och så mycket kärlek i att få förverkliga en dröm. För att Kat är en förebild, hon är en magisk människa i mina ögon. Så att alltså träffa henne var bara, det var groundbreaking. Hon är så jävla ball och så jävla cool. Och det är också coolt att få träffa grundaren av ett märke och produkter som man verkligen av botten av mitt hjärta i alla fall älskar, för jag älskar hennes produkter och det är sjukt roligt att få höra någon berätta om sina produkter med sina egna ord och I just love it. Så att om ni vill se den här sminkvideon så kommer sminkvideon komma först. I'm gonna show you this look och sen kommer jag klippa in min intervju, så att den här videon kommer förmodligen bli lång. Så dela upp den i 2 parts if you want to eat dinner with me, get ready with me, whatever. This is a long video, just putting it out there. Okay, if you want to see this makeup look, just keep on watching. Eller om ni vill bara se intervjun så får ni snabbspola lite grann. Kan lägga in här minuterna när intervjun faktiskt börjar om ni bara vill se intervjun. Yay, okay. If you want to see, just keep on watching. Let's do this, party peeps. Grab your drinks, grab your snacks, because I'm about to get started. Jag dricker iste idag och jag har fått jättemånga frågor om vart min Starbucks-mugg är från, och den är från Starbucks. Jag köpte den i Rhodos. Jag vet inte om den finns säkert på Starbucks överallt, men jag köpte min i Rhodos. Och jag tänker börja med primer. Den här heter Locket Featherweight Primer. Så den såsar över hela ansiktet. Och jag är inte förkyld, jag är bara lite hes fortfarande. Efter guldtuben. Jag skrek så mycket under guldtuben och hejade så mycket. Nu ska vi testa Kats foundation, och jag har faktiskt aldrig testat den här foundationen. Det gör jag. Jag är så taggad. Den heter Locket Foundation och det här var en av de sakerna som Kat sa var ett must have från hennes kollektion, så att I'm pissing excited. Jag har 2 färger, båda är i medium, men en heter medium 54 och en heter medium 53. Jag vet inte riktigt vilken som kommer passa mig bäst i färg. Medium 53 är lite gulare i tonen, jag tror att jag blandar dem. Living on the edge. Okej, de är lite ljusa. Men jag är också tan at the moment. Och idag så har jag faktiskt beställt en matta in hit till my beauty room för att det inte ska eka så mycket. Okej, kanske inte var så jätteljus. Maybe this is a good color. Nu när jag har lagt på foundationen så ser jag att jag skulle kunna haft en nyans mörkare och blanda med. Jag hade velat ha den lite mörkare. Jag vet inte hur det ser ut på kameran, men i verkligheten så hade jag kunnat ha en droppe av en nyans mörkare. Men den var jättelätt att applicera och den ligger jättefint på huden. I'm impressed, I love this. Och nu ska vi testa hennes concealer. Och även där har jag 2 färger, en heter 22 och en heter 24. Jag blandar båda färgerna och lägger under ögonen med en pensel. Och sen kommer jag gå in och blanda med min beauty blender. Den här concealern heter precis som Foundation Locket Concealer. Och den här concealern är känd för att vara super heavy coverage och ska kunna täcka tatueringar och verkligen super heavy. Och jag har faktiskt använt den här concealern förut. Jag var lite nervös för att använda den, för när jag använde den senast så minns jag att jag tyckte att den var väldigt tjock och väldigt
tung i konsistensen, men nu tycker jag inte alls det. Jag vet inte om de har ändrat formulan eller om det bara var jättelänge sedan. Jag vet inte, jag tycker att det ser helt annorlunda ut nu. I like it. Nu ska jag sätta det här också och jag tänker använda Cats Shade and Light Contour Palette. Nej, det där var en konstnärspaletten. Shade and Light Palette, Contour Palette. Och här i har hon ett setting powder som är lite gult-aktigt. Och jag har också hennes borste. Och den här borsten kommer ju i det här fodralet. Can we talk? I love that. Och jag vet att jag pratade om att jag aldrig hade testat den här paletten förut i någon video. Och jag hade tänkt vänta med att använda den till jag spelade i den här videon, men jag kunde inte hålla mig. Jag använde den första gången för någon dag sedan och trust me, I'm in love. Den här contour-paletten får mig att vilja gråta av glädje. Den är så fin och den är, nej men alltså I love it. I love it. Och innan jag lägger contour så tänker jag set my whole face. Och då tänker jag använda ett puder från Canon. Och när jag såg den här paketeringen, do I even have to say it? I love this. Och den här är i färgen Light 48. Let's slap it on there. Det här pudret tror jag också att jag hade kunnat ha i en nyans mörkare, men boom. Hello. Nu ska vi lägga contour och jag kommer använda obviously Cats Shade and Light Palette. Och jag är besatt av den här skuggan. Den heter Subconscious. Den är så fin, alltså wow. I love this. När jag blev sminkad av Cats makeup-artist Eric så använde han den här. Och för det första när jag använde den här borsten, I wanted to cry, för den är så härlig att jobba med. This is the best contour kit ever. I love this. Jag skulle kunna sitta och lovorda den här paletten i flera timmar. Det är säkert flera av er där ute som har funderat på om ni ska köpa den här paletten eller inte, för att ni har säkert hört bra saker om det, men ni har varit lite så här: ska jag köpa den, ska jag inte köpa den? Trust me when I say, ni kommer inte ångra er om ni köper den här paletten. För jag var också så. Alla har tagit för givet att jag har haft den här paletten jättelänge, men det har jag inte. Och nu när jag har den så undrar jag varför jag inte köpte den första dagen den kom ut. Så bra är den. I wouldn't lie. Is my cheekbones lying? No. Time for blush. Jag tänker be om ursäkt nu för att jag visar den här produkten, för att Canon har discontinued this blush. Men det är en av de finaste blushen jag äger, så att I have to. Det här är Wish från Canon. Hon har inga blush nu. Jag förstår inte varför, för att det här blushet är poppin. Jag skulle så gärna se att Canon släpper en kollektion med bronzers och highlights och blushes. Highlight, can Cat do a highlight, please? Jag såg en video med Cat och Nicke Tutorials och då tror jag att hon sa att hon inte var en highlight-person. Should I ask her that? Men jag skulle i alla fall jättegärna se att hon kom ut med nya blush, för det här blushet är så fint. It's gorgeous. Och jag skulle också gärna se att hon gjorde en bronzer, för att hennes produkter är poppin'. Och som jag sa, Cat har inga highlighters, men hon har eyeshadows. Och hon släppte för ett tag sedan en kollektion av ögonskuggor som heter Metal Crush Eyeshadows. Och de är så fina. I want them all. Hon har en röd och en grön och jag vill ha dem så gärna, men jag har inte köpt någon fler än den här. Och det här är Thunderstruck. And I'm gonna use it for a highlighter. Yes, Thunderstruck, come through. Nu ska jag sätta lite setting spray och sen ska jag fylla i mina ögonbryn off cam. Can never get too much, right? Brows are on. Och klockan är lite senare nu.
om ni ser någon förändring i ljuset, jag har ätit middag också. Because I was hungry. Men nu, time to do the eyes. Och jag tänkte att vi skulle använda min vida locka paletten idag. Jag tänker kanske inte bara använda den. Men vi får se. Jag är lite sugen på att använda de här orangea. De här 2 skuggorna tycker jag är superfina. Så jag tror att det blir något slags lite koralligt, orange, eventuellt lite bronzy. Vi får se hur det här slutar. Kommer också använda mig av Shade and Light Eye borsten. Den här borsten är to die for. Hennes borstar är to die for. Jag önskar att jag hade fler, för jag tvättar inte mina borstar så ofta som jag borde. And there we go. Welcome a little bit closer. Nu kör vi. Boom, just like that. I have lashes on. Jag har satt fast lösögonfransar och lagt mascara och vit eyeliner i min torrkanal. But I love this look. Jag älskar röda och orangea sminkningar. Så jag tycker att det här blev hur fint som helst. Får man säga så själv. I just did. Och jag måste säga att jag har inte lagt läppar, men jag måste säga jag har haft den här sminkningen ett tag nu, eller i alla fall den här foundationen, för att jag åt middag emellan som jag sa, och jag har inte pudrat. That is insane. Alltså, boom. Good job foundation, good job. Nu ska jag i alla fall lägga läppfärg, och jag var lite osäker om jag vill använda Lolita eller Bow and Arrow. Det här är 2 av de finaste läppfärgerna jag äger av hela min kollektion, and trust me, I have a lot of lipsticks. Men jag ska köra på Bow and Arrow för jag tror att den kommer passa bättre. Den är en av de finaste nudefärgerna in this planet. Men jag bara tänker att jag ska lägga lite läpppenna under bara för att få den att fästa bättre. Okej, är ni redo? You're about to meet the prettiest nude you've ever seen. Yes. Den här läppfärgen blir ganska mörk på mig. Många liquid lipstick blir väldigt olika på olika personer med tanke på vad man har för färg på läpparna av sig själv. But I love this color. Det här är en av mina all time favorite lip colors of all time. Så det är alltså Bow and Arrow. Och det var också den här färgen jag hade på mig på guldtuben. Så det var många som undrade. Och den här sminkningen är ganska lik den jag faktiskt hade på mig när jag intervjuade Canon, förutom att jag använde då hennes Shade and Light Eye Palette. Och när jag gjorde den sminkningen så använde jag den här röda skuggan. För då hade jag lite röd sotning och sen hade jag winged eyeliner och då hade jag faktiskt Cavendish Trooper. Och that's it for this look. Jag tror att den här hade varit cool med en lite mer orange eller lite mer korall läppfärg också. Jag tror att det hade varit sjukt coolt. Eller köra en korall bara som en liten pop of color in the middle of the lips. Nu har jag ingen sån färg från Cavendish så att jag tror att jag hoppar det. But I think that would be hella cool.
try it out if you want to. Men den här foundationen, I will wear it and I'll keep you posted. Men bara som jag kan se nu, winner. So that's it for the makeup part of this video. Om ni vill se min intervju med Kat Von D, just keep on watching. Today I'm here with Kat Von D. Hey. It's such an honor to meet you. Oh man, no. I'm such a fan, I just had to put it out there. Right now I'm a fan of your eyelashes. I don't even know who made them, but they're beautiful. Also lashes. Oh yeah, I love them. They're great, yeah. Thank awesome. you. So the reason you're in Sweden is because you launched your makeup brand on Finally! Sephora. Finally! Yeah, thanks for saying that. I've been waiting. Yeah, I really, you know, when we were talking about like our global plan, and you know, now that we've been launching internationally, like my first place that I told them that I would want to launch would be Scandinavia. So, you know, I love Sweden. I've been here a million times, and it's always been such a great experience. So I'm happy to be here. Yeah, it's so much fun. Yeah. So you have a beautiful brand. Oh, but could you tell us a little bit more about like how did it end up that you got makeup, like and started doing makeup? Well, I mean, I think initially Sephora had noticed me just I think from being on like the TV shows and stuff, and they were like, oh, who's the girl with the red lipstick, you know, because I'd wear a red lipstick no matter what season it was, and then and so we had a creative meeting and we sat down, and I think they were really shocked and happy to find that I loved makeup so much. You know, I was already like a big makeup junkie back then, so yeah, we thought, let's start off with just launching the best 4 shades of red. And I remember back then thinking, oh my god, I can't believe I'm launching 4 lipsticks, that's so much, you know, like I thought I was only going to launch 1, you know? Yeah. And then now, fast forward to now, 8 years later, and you know, our SKU's well over 50 different shades, so it's exciting. Yeah. So you've always loved red. Do you have like a person that inspired you? Like how come that you did the shades you did? Well, I mean, I think I've always loved red lipstick in general. I mean, I think it's the most classic symbol of, you know, a big bold red lip is like, that's just the symbol of femininity to me, you know, whether you like to wear it or not. I mean, I think a lot of people are really intimidated and scared by red lipstick, but I feel like once you find your perfect red shade, there's no turning back, you know, it's like Christmas every day. So yeah, I don't think there was a specific person that's ever like inspired me as far as like makeup style goes. I think I'm influenced by all things, you know, everything from elements of nature to architecture to music. So yeah. It's so cool. Yeah. And I have a lot of young followers, and I feel like you would be a person to look up to if you have dreams or want to do something by their own. Awesome. But I also feel like people are kind of holding back because they're scared of maybe failing or maybe not being able to do like a huge thing. Do you have anything that you would tell somebody like that's like a little bit insecure but have dreams that want to pursue their dreams? You know, I've never been a big fan of giving advice on any level because I don't think that I wouldn't flatter myself in thinking that I should, but I know that something that's worked for me is just very much to keep in mind your true intention behind anything you do. You know, I think my dad, who I love very much, has always like taught me since I was a young girl to like to remember where you come from, and that's ultimately the most important thing ever. Because you know, at the end of the day, whether people buy your lipstick or not is not really what's telling of your success. You know, your success is if you're proud of it yourself, and I'm proud of every single product I've ever made. So I've already hit home run, you know? True. Yeah, and now it's like to be able to celebrate it with people who like it as well is like icing on the cake. It's like, oh my god, it's well received and that's exciting, you know? Yeah. So I think maybe, you know, just doing things for art's sake versus what other people expect or, you know, other people's idea of success is. Yeah, true. Yeah. So you do. So that's it's a shitty no, advice. No, but it isn't though. It's just to believe in yourself, basically. Yeah, that is great. Yeah. That is good enough. So you do a lot of things, and I know you do YouTube now. Yeah. Yay! I'm gonna put a link to your channel. Oh, thank below. you. So what's new? What else? Do you do anything else? Do you have you know, I the YouTube thing is, we've been doing that for a while every time we launch something, but I think now I started just doing a lot of these like Cat's Muses where I just start, you know, there's people on Instagram that I follow that I think are really super talented, and I've learned just from watching, and so I felt like, why not invite them to come to my house and then they can teach me their ways and then I can share that with the world, because I think there's like people that have like a shit ton of followers that are great in their own way, but I think that there's some underdogs that people don't know about that they should know about that are equally if not more inspiring than me or anybody else. Yeah, so it's exciting to do that. Yeah. So do you have any new products launching that we can get of course. We're little teaser of, or? Yeah, I mean, well, I think you guys are getting the full collection here in Sweden. Oh. I don't think that you guys are missing anything. Yeah. I'm just looking over there at all the palettes we have.
You guys have Chrysalis and Monarch palette, which is from the Butterfly Effect collection, which I would suggest buying it before it sells out because we already phased it out in the US, so once they're gone, they're gone. Yeah. We are about to launch color contouring, so right now, like the Shade and Light palette, which is one that I cannot live without. Yeah. We're doing a color version of that, so that's pretty exciting. And that is cool. Yeah, it's coming out soon. So yeah, cool. That is really cool. Yeah. I'm gonna ask you about the packaging because I raved about the packaging. Oh, thank you. The packaging is amazing. Thank you. Is that just how did you get inspiration to do that? Like, is that all you? I mean, everything. Yeah, everything you see, and like even like from like this case for my brushes. Like I drew that. I just drew it first, and then you know we take it into like a prototype stage, and then you know until we get it right, we do it. But every aspect of it, like the artwork, even the graphic layout of every piece of makeup that you see, I've had some hand in. So and I think it's important to really keep that part you know, hand drawn, because in a day where everything's made by a computer, you kind of lose that humanity touch, and I think that's something that really sets my makeup line apart from a lot of people, you know, because it's there's art in every aspect of it, and that's something I'm so proud of. Yeah, I love it. You can really tell it's Cavalry because it has like a wow packaging. Oh, thank you. Thank you. It's so much fun. So for the people who are looking, say you're gonna buy 3 products, what would you recommend them to get? Oh my god. Well, I would say tattoo liner is my like I wear this every single day, and it's got like you get the most precise line. Have you ever? Yeah, I have it on today. Oh, good. Yeah, I was gonna say like this will change your life. Yeah, it did truly. And other than that, like any shade of like the everlasting, like I think that's one that we just can't keep in stock in the States. So and I'm wearing Santa Sangre right now, which is right on that palette there. But so that's number 2, and then 3, I'd say my Locket foundation, because this thing is like bulletproof, and we all love bulletproof foundation. Yeah, especially you guys with the cold out here, man. Yeah, of course. Yes, we do. Yep. Yeah. So I think actually that was all of the questions. Cool. Awesome. I want to say thank you to you, and you're super beautiful, and thank you for taking the time to talk to me. No, of course. It's such an honor. Yeah, cool. Yay! I'm gonna give you a hug. Yeah, thank you. Yay! All right. And that is it for this video. Jag vill återigen bara säga tack så jättemycket för att ni stöttar mig och för att ni ser till att jag får göra såna här grejer bara genom att vara ni. Bara genom att låta mig vara jag och göra det jag älskar, så gör ni så att jag får uppfylla mina drömmar, och jag hoppas verkligen att jag någon dag kan förverkliga flera av era drömmar. Eller i alla fall pusha er till att förverkliga era egna drömmar, för det är det jag vill göra på min kanal. Jag vill pusha er att vara er själva, och jag vill pusha er till att våga. Jag har verkligen inte min kanal för att ni ska vilja vara som mig eller vilja leva mitt liv. Jag vill att ni ska följa min kanal och känna att ni vill leva ert liv, fullfölja era drömmar och våga satsa och våga misslyckas för att kunna vinna. För att det finns ingen, eller i alla fall väldigt få människor som satsar på någonting och lyckas vid första försöket. Så att om ni har en dröm, våga satsa och verkligen våga förlora, för det är nyckeln till framgång, tror jag. Att våga förlora och våga misslyckas. Så att med det sagt, tack så jättemycket för att ni tittade på den här videon. I love you to pieces, and until I make another video, you guys take care. Peace out.